Hei! Hur är det egentligen? Okej, vi bestämde att vi ville göra en vlogg igen för det sista dagen på året. Det är nyår. Jag har lite ordning och sådär. Alltså just värsta tönten du är. Jag vet, jag är en sån tönt. Ja, men jag ska ta festa med kläderna. För jag har såhär nyskrämmen. Nej, jag kommer vara fabulous. Hon kommer vara fabulous. Kolla på hennes naglar, de är liksom fabulous svarta. Åh, min nagel har gått av. Dagen är nyår. Jag har inga ögonfransar. Nej, det vet väl alla. Ja, men jag är ju skaffat. Jag har. Ja, ja, vi vill i alla fall bara hälsa god jul och jul och du säger det, gott nytt år. Hoppas att 2010 blir awesome. Fast 2009 var faktiskt bäst. Nej, i alla fall. Men okej, nu ska vi säga hej då. Hej då. Ha en bra dag. Hej då.